Tom Pettersson, hur kändes den här träningen då? Känns bra. Skönt att vara tillbaka på planen igen. Få tävla igen. Gött att vi vann spelet idag. Fick man glädjas lite. Ja. Hur har det annars varit efter förlusten då? Ja, för alla andra som håller på IFK. Jävligt tungt. Mm. Men vi kan inte deppa ner oss för mycket heller. Slå på oss själva. Måste titta ut på andra sidan också. Och vi har ju AIK som alla vet på söndag. Så. Du gäller att vara redo mentalt. Det är väl framförallt det. Försöka få till en riktigt bra prestation på söndag. Vilken häftig match det kan bli. Absolut. Verkligen. De slås för guldet. De är väl säkert lite sura för Kalmarförlusten. Och vi är jävligt sura för alla förluster på så här. Men kan nog bli taggat på söndag tror jag. Du som lagkapten då, liksom, du får en rätt viktig roll att försöka få igång killarna igen, kan jag tänka mig. Ja, för man försöker så gott man kan. Det är rätt mycket barn här, känns som man börjar bli lite, lite gammal när man kollar runt, även fast det inte är 30 än. Så att, får försöka ta lite extra ansvar, peppa med det jag kan. Sen det gäller att alla steppar upp. Det ligger inte på en eller två ansvar heller, utan det gäller oss allihopa. Tack Tom. Tack så mycket.